Så Filippa föddes 1532 i italienska Cremona. Hon var äldst av 7 barn, varav 6 var flickor. Bägge hennes föräldrar hade adlig bakgrund och uppförsörjade sina barn enligt den humanistiska andan. Tack vare humanisternas syn på adelskvinnornas utbildning fick hon inte bara lära sig de ursprungliga ämnena utan även de nobla konstformerna måleri, teckning, musik och poesi. Ryktet om hennes talanger spred sig snabbt i Italiens högsta kretsar och när hon dog var hon ett stort internationellt namn inom konsten. Många kvinnor genom historien har henne att tacka för att de fick chansen att visa vad det går för. Hur mycket påverkar hennes familj framgången? Hur var hon som person och stora syster? Vi har frågat hennes yngre syster Elena om hjälp för att besvara den frågan. Vår pappa uppmuntrade alla oss barn, trots att alla förutom vår bror Astrid Bale var tjejer. Han tyckte att vi alla skulle kultivera oss och fullända våra talanger. Så Fonispa var ju den som hade störst talang såklart. Vi systrar tyckte mycket om att måla och teckna. Men vi kunde inte mäta oss med Sofonispa såklart. Hon tyckte väldigt mycket om att överglänsa oss och hon retades ibland. Men förstås så uppmuntrade hon oss också. Och man fick inte störa henne när hon målade eller tecknade. Då tog det hus i helvete. Men som många kanske vet så duger det inte bara att lära sig måla hemma. Utan man bör gå som lärling hos en redan etablerad målare. Och Sofonispa var faktiskt lärling hos 2 lokala konstnärer. Men hur var Sofonispa som elev? Och vem av dessa lärare har påverkat henne mest? Ja, Sofonispa och hennes syster kom ju för att arbeta hos mig som 14-åring. Och de var faktiskt mina allra första kvinnliga elever. Det märktes ganska snabbt att hon hade mer talang än en vanlig elev. Och jag tyckte det var roligt att undervisa henne, eftersom hon ju verkligen förstod sig på konst. Ja, jag håller verkligen med. Hon var min första kvinnliga elev också, även om den här tiden kommit att bli fler unga kvinnor som kom till mig för att bli undervisade. Hon föreligger som liksom ett gott exempel på att det kunde löna sig att ha kvinnor som elever. Men det är synd att hon inte var född till man. Med hennes talang kunde hon ha nått mycket större framgång om hon bara inte hade varit kvinna. Hade hon varit man skulle jag till exempel gärna undervisa henne i anatomi. Men det anstår sig ju verkligen inte för en kvinna att studera en naken kropp. Ja, men det har ju lett till att hon förfinat sin teknik i att göra porträtt. De är ju verkligen utsökta. Men det är synd att hon alltid målade sig själv så allvarlig. Hon var ju alltid svart i sina självporträtt. Hår i en strak knut i nacken. Alla vet ju att man porträtterar kvinnlig skönhet genom att lösa guldlockar och pärlstarka kläder. Fast jag har alltid en känsla av att hon med det ville bli tagen på allvar, trots att hon var kvinna. Hon var ju alltid väldigt självständig och behärskad. Genom att undvika tråliga uppvisningar av fåfänga och förmögenhet tror jag att hon ville förmedla det i sina bilder av sig själv. Hennes självporträtt var ju en stor kontrast till andra självporträtt som kvinnor av hennes samhällsklass gjorde, där kvinnan oftast förskönades. Och självklart så är det ju jag som har lärt mig mest eftersom jag är en så utomordentlig konstnär. Jag var dessutom lärling och framstående konstnär som Correggio. Vad pratar du för strunt? Det var ju självfallet jag som lärde henne mest. Ta en titt på hennes tidiga självporträtt så ser man direkt att hon tagit inspirationen från mig. Även om så många fallet så insåg hon sitt misstag när hon målade dig som målade henne. Man behöver inte vara geni för att förstå att hon genom att placera dig i utkanten menar att hon ser dig mera så långt över sin egen värde. Hur vågar du? Vi ska gå vidare till en lite större auktoritet som hon kom i kontakt med, som även han imponerades av hennes oerhörda talang. Hur gick det till och vad tyckte han om henne? 1554 introducerade en god vän Sofonispa för mig. Vi började brevväxla. Man skulle kanske kunna kalla det för en korrespondenskurs. Vid ett tillfälle skickade hon en teckning av en skrattande flicka till mig för att jag skulle kritisera hennes arbete. Då tyckte jag själv att hon valt ett tråkigt och för enkelt ämne att rita. Så jag bad henne istället att skicka en teckning på en gråtande pojke för att jag lättare skulle få se vad hon gick för. Hon skrämdes inte av utmaningen utan skickade tillbaka en teckning med en gråtande pojke och en leende flicka på samma bild.
Jag blev väldigt imponerad men samtidigt väldigt överraskad eftersom jag inte förväntat mig ett så bra resultat från en ung kvinna, knappt mer än en flicka fortfarande. Det var fortfarande väldigt tydligt att hon var influerad av mig. Men vad var the breakthrough i hennes karriär? Vad gjorde just denna kvinna till en av de få som lyckades ta sig fram i männens värld? En av hennes mest betydelsefulla arbetsgivare kanske kan ge oss svar. Räcker du Elbe? Det syns nu inte engelsåren till oss. Men man är fint det när jag är van. Hon är 27 år när hon kunde hon kom till oss. Och hon arbetade hos hov och... Hon undervisade min kone, Tony Elisabeth, och var låg till att male. Ja, Elisabeth var ju kun amatör, men man får min tabelbrå. Och jamen, det var en meget god tid i vårt hov. Ja, men du får ikke, kan du sige mig, hun nås mig en tur vores bedst hver gang. Du er også meget velkommen til at besøge Tuborg og se den store moderne virksomhed, der fremstiller festbruden Tuborg Øst. Besøgstid mandag til fredag 38 til 14.30. Ja, i København, der er det meget god øl. Jeg kunne godt tænke mig en øl, lige nu. Men nu må jeg så godt føre her nogle frikadeller i ovnen, hvis du kigger på. Så kan vi ikke godt tage en pause? Nej, okay. Jeg har en chokolade. Så Felispas första äktenskap varade bara i 8 år eftersom Don Francisco de Mancado dog. På väg hem till sin hemstad blev den nu 47-åriga änkan dödsförälskad i skeppets kapten och gifte sig starkt efteråt. Trots att kaptenen var betydligt yngre. Hur var så Felispas sista gyllene år? Vårt äktenskap var ytterst lyckligt. Jag kände mig varje dag som världens lyckligaste man, det som funnits var vid min sida. Det var aldrig ett alternativ att hon skulle behöva ge upp sin passion för måleriet när vi gifte oss. Det fanns ju ingen anledning. Vi hade en ansenlig förmögenhet, kung Filip gav henne underhåll och vi levde så bekvämt som vi bara kunde önska. Jag upplät en del av mitt gods och gjorde om till en ateljé. Hon hade gott om tid och tillkomst. Många unga konstnärer vallfärdade till henne för att lära sig mer om hennes tekniker. Det var för mig en stor sorg när hon dog. 93 år är en mycket respektingivande ålder, så jag förlåter henne. Sofie Nispa var den första av renässansens kvinnliga konstnärer som blev hyllad internationellt och var den första kvinnliga konstnären som lyckades få liv i sina porträtt. Hon efterlämnade en mycket stor samling verk efter sig, vilket ingen annan kvinna gjort tidigare. Hennes talang kunde förstås mäta sig med männen. Vilket antagligen var en av anledningarna som gjorde att hon kunde nå så långt som hon gjorde trots att hon var kvinna. Tack vare hennes självständighet och driv fick andra efterlevande kvinnor det lättare att slå sig fram. Som till exempel Lavinia Fontana, Barbara Longhi, Fede Galicia och Artemisa Gentileschi. Om hon hade levat idag, hur hade hennes talang utvecklats då? Hon kanske bara hade, med tanke på andra kvinnor som idag har möjlighet till att utveckla sina talanger, blivit en medelmåttig konstnär. Eller även idag varit en av de bästa. Vad tror du? Chihuahua. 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 Chihuahua, yeah, that's cool, alright. Chihuahua, fun. And the life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Hey, everybody.